välkomna till ett stormigt avsnitt ombord på vår segelbåt. Ni får verkligen hänga på i vår vardag. Ja, både högt och lågt här. Så Leo har gjort också då en liten uppfinning här som jag ska erkänna att jag inte är helt förtjust i. Leo skapar sitt eget sätt att kunna andas under vattnet och vi försöker så gott vi kan underhålla oss ombord när vi inte kan lämna båten. Jag vill bara kunna ta en promenad, jag vill kunna duscha på akterspegeln. Inte kul längre! Vi heter Cecilia och Leo och glöm inte att klicka på följa-knappen, för nu kör vi igång! Careful because it's very this one very angry, but one very angry. God morgon på er. Mitt i en liten storm här. Det blåser som 17 och ska göra det de kommande dagarna. Det ska fortsätta öka. Så att ja, vi har inte fått jättemycket sömn i natt. Men ja, det är väl bara att vänja sig här. Vi hoppas att vi ligger tryggt och säkert i alla fall. Så vi får väl se vad vi ska hitta på här i stormen. Det känns inte riktigt tryggt att lämna båten. Och inte riktigt rätt väder att åka ut med jollen heller. Så det blir kanske mest vara ombord de kommande dagarna här. Ha lite inomhusprojekt kanske. Ja, det är bara att vänta ut. Dessutom så är det någon form av katamaranmässa eller multihull-mässa på Poros. Så att hela kajen är fylld med olika katamaraner i storlekar från 45 fot upp till 80 har vi sett. Jag vet inte om det är någonting som är ännu större. Ja, blåsigt. Det är det i alla fall. Så här på försäsongen. Dagarna flöt på med olika projekt och samtidigt håller vi koll så att ingenting kan blåsa sönder och att vi är redo när ännu mer vind ska komma. Tålamod är en seglares bästa vän. Ja, nu är det väl typ dag 4 eller något sånt tror jag inblåsta här på Poros. Vi har mellan 20 och 30 knop. Upp mot 40 har vi haft ett par gånger i byarna. Och självklart är det oftast på natten som det blåser som mest. Så vi är ganska så trötta och sega här nu och ja, tålamodet börjar tryta. Vi vill börja hitta på saker. Jag behöver tvätta håret. Och ja, jag brukar ju vilja duscha på akterspegeln för att jag tycker att det är skönt. Så det tänker jag bara göra nu och strunta i den här dumma vinden. Så kosta vad det kosta vill nu, för nu får det börja vara bra här på vädret. Nu tycker jag, nu ska vi återgå till att det är normalt. Jag vill börja kunna ta en promenad, jag vill kunna duscha på akterspegeln. Ja, nej. Inte kul längre. Nu vill jag att det ska vara sommar och sol igen. Att bada och duscha utomhus är normalt sett något jag längtar efter varje dag. Men just den här gången erkänner jag gladeligen att det inte var riktigt lika njutbart som vanligt. Men ändå ett litet roligt äventyr när vi suttit stilla ombord i nästan 4 dagar. Så,
Det var väldigt skönt och väldigt välbehövligt. Så ja, nu väntar vi väl bara in här på att det ska mojna och försöker underhålla oss så gott vi kan. Vi får väl läsa böcker och laga lite god mat och sådär. Så ja, så hoppas vi att det börjar lugna sig som sagt här inom någon dag eller så. Så att vi kan börja hitta på lite mer spännande saker att göra. Under de här blåsiga dagarna började till och med dammsugning ses som underhållning. Vi är absolut inte bäst på att bara ligga stilla. Under de 4 dagarna lyckades jag nästan sticka klart en hel tröja. Ja, vi hoppas här att det är sista dagen med den här vinden nu. Vi har lite projekt att ta tag i. Bland annat en massa tvätt. Ja, handla lite. Och så att vi kan snart sticka iväg härifrån. Alltså jag har hunnit sticka nästan en hel tröja de här dagarna. Så att ja, vi ser verkligen fram emot att förhoppningsvis snart har slutat blåsa så att vi kan hitta på något kul. Men nu tänkte jag faktiskt laga lite mat och jag tänkte köra lite grekiskt tema och göra som köttfärsbiffar med fetaost och soltorkade tomater, klyftpotatis och tzatziki. Gud vilken skillnad nu när det har lugnat ner sig lite och vakna upp och ja, båten ligger stilla och man har sovit hela natten. Så nu sätter vi igång här. Vi börjar med att åka i land med vår tvätt och sopor och sen ska vi handla, ta en promenad. Det ska bli väldigt skönt att komma i land en liten sväng nu. Thank you so much. Tomorrow. It was lucky. When? Det var ju lite tur. Då stötte vi på vår tvättkille här som kunde ta grejerna hela vägen på sin moppe. Så lite tur ska man ha. Att komma i land och gå den här promenaden kändes faktiskt ännu bättre än de gånger vi äntligen kommit i land efter att ha seglat flera dygn i sträck. Under en segling håller vi oss aktiva och alerta. Men efter flera dagar ombord där vi bara har legat stilla kliade det mer än någonsin i benen att få sträcka på sig och ta tag i alla våra ärenden. Alltså vilken skillnad det är nu med lite sol och lite värme. Det är helt magiskt att kunna börja hitta på saker här igen. Men dagens projekt här nu då, det är att försöka tvätta av vår botten. Det har varit väldigt mycket beväxning här. Vi har ju legat... Gud, sorry. Det blev lite kaos där. Ja, dagens projekt är att Leo ska tvätta våran botten som har fått väldigt mycket beväxning på sig efter långt stillaliggande här i vinter. Så Leo har gjort också då en liten uppfinning här som jag ska erkänna att jag inte är helt förtjust i. Han har dragit då en slang till vad fanken heter det? Han har dragit en slang. Leo har alltså dragit då en slang till vår vad heter det för någonting? Lufttryck. Jag kommer inte ihåg vad det heter. För att då kunna andas genom den och kunna tvätta av skrovet
ordentligt. Så det är det Leo håller på med här nu. Jag ska bara lägga GoPron på laddning. Ska se om jag kan hoppa i och filma honom lite med. Sorry. Jag lyckas aldrig avsluta det här. Leo har dragit en slang från vår kompressor för att försöka tvätta skrovet ordentligt. Jag ska se om jag kan filma honom medan han gör det. En slang från kompressorn ner till en sån... Gud, jag tappar orden. Men mask då, så att han ska kunna andas. Nu klarade inte jag riktigt mer. Det är fortfarande ganska så kallt i vattnet. Leo kör ju våtdräkt, men jag hade bara bikini så att jag går upp och värmer mig en liten stund. Nu får han fortsätta att skruva där. Men ja, som ni såg så har han nog ett litet jobb framför sig om man ska få bort allt det där. Hur gick det? Jo då. Gick du andas? Ja, det funkar. Ja. Blir du andfådd? Det är rätt jobbigt. Ja, jag kan tänka mig det. Måste du dra ut luften, eller? Nej, det är inga problem. Alltså, så här grönt så kommer det mycket luft. Ja. Nej, det är bara att det är jobbigt att skrapa. Ja, jag fattar. Du måste bli andfådd. Hur långt har du kommit? Det tar ju sin tid. Hjälpligt gjort. En sida snart. Ja, nice. Men finns det någon mer slang? Nej. Men man kanske kan lägga över den på andra sidan om du ska ta andra sidan. Ja, nej, jag når inte faran. Ja. Alltså det här är ett sånt spretigt avsnitt. Jag ber om ursäkt för det. Ni får verkligen hänga på i vår vardag och ja, både högt och lågt här med vad vi håller på med. Leo håller på dag 2 här med att tvätta skrovet med sin uppfinning med kompressorn som faktiskt då fungerade över förväntan. Så det var ju väldigt skönt, men det tar sin lilla stund. Och då hittade han också att det var en massa ganska stora fiskar runt båten. Så nu har jag gett honom hans harpun här. Ska vi se om han kommer upp med någon fisk också. Ja, jag ska tvätta av skrovet och ta med en omgång med på det rostfria. Då det har regnat lite sand och sånt. Så att vi får bort rost. Och sen ska vi faktiskt ta en färja idag över till Hydra som är grannön. Ni som har seglat i de här vattnena vet nog om att Hydra är en riktigt sån fin turistö med kristallblått vatten. Men hamnen där för fritidsbåtar är inte... den är inte topp. Så att igår blev vi erbjudna att få haka på en turistgrupp här med en kompis vi känner. Att haka på dem och då de ska ta en färja över. Och då tänkte vi perfekt, för vi älskar Hydra. Men vi vill helst inte gå dit med lyra. Så idag blir det landäventyr då, efter att vi har tvättat klart båten här. Så ja, det ska bli skitmysigt. Leo, det är en fisk där, precis.
Hydra är en fantastisk ö på många sätt. Tiden går lite långsammare, det finns inga bilar utan bara åsnor och små båtar. Det var väldigt roligt att få en annorlunda utflykt från vad vi normalt sett gör. Att lämna Lyra, även om det bara var över dagen, kändes lite konstigt. Men att få strosa runt i gränderna och njuta av det smaragdgröna vattnet kändes skönt i själen. Och så katterna. Överallt, på trappor, i fönster, i skuggan under ett bord. De såg glada ut, välmående, som att hela ön tar hand om dem. Och det gjorde oss glada också. This one is... Careful because Okay. it's very... This one. Yeah. It can... Yes, very angry. Okay. This is sister. Oh. But one very, very angry. Slutar inte. Sådär, vilken underbar dag på Hydra vi har haft. Vi ska avsluta här nu med ett bad i det kristallblåa vattnet. Superhärligt att få göra någonting så annorlunda från vad vi gör annars. Så ja, med det så tror jag vi tar och avslutar det här avsnittet. Och så ses vi om 2 veckor igen. Och då har vi fått besök av min familj, så det ska bli jättemysigt. Och segla runt här lite med dem. Så tills dess så får ni ha det så bra. Hej då! Em phi lục bia nhưng mà mình ngồi cố.